Hej. Visst. Vittnen uppger att den blev prejad ner över kanten. Vems är bilen? Erik Gustav Wallén. Känd för en av spelklubbarna. Prejningsfordonet. Morgs kåpvagn. Ingen registreringsnummer. Säger din fru när du är ute och dansar på egen hand? Min fru säger inte ett dugg, vi är skilda. Och du då? På väg åt samma håll. Ska vi dansa? Vad sysslar du med? Sitter här med dig. Men när du inte sitter här med mig. Jag jobbar. Med vad? Jag är polis. Polis? Några problem? Hallå? Ja, tack. Var det något mer då? Ja, en man ligger på Danderyds sjukhus med alla tänder utslagna. Också han känd kund på spelklubben. Hade antagligen vunnit för mycket. Utländsk kapital inblandat. Antagligen. Men jag vill inte ha hit något jävla spelsyndikat med gorillor och torpeder i kulissen. Jag förstår inte skillnaden mellan att spela roulette på illegal klubb eller lägga pengarna på Solvalla. Ja, så du sitter och försvarar spelordarna? Ja? Vill jag inte kunna göra någonting åt det om folk vill ruinera sig så gör de redan. Det enda vi kan se till är att de inte tar livet av varandra. Hassel. Han är. Det är dig, Rolle. Det var dambesök. Nej men hej. Vad tog du vägen då? Du bara försvann så där i mitt liv. Jag har kommit hit för att få hjälp, ingenting annat. Nej, men av mig? Va? Av dig eller någon annan, det är väl det ni är till för? Oh, ja. Varsågod och sitt fram. Det gäller en väninna. Hennes man. Han är försvunnen. Sedan hur länge då? 4 dagar. Ja, vad tror du själv då? Det gäller ju din man, eller hur? Nå, vad heter din man? Han heter Valentin Karlberg. Det är ett hårt gäng. Men utan bevis kan vi ingenting göra. Inga namn att nysta på. Jo, ett. Han är ju någon slags föreståndare på klubben. Någon vi känner? Inte jag i alla fall. Han heter Valentin Karlberg.
Jag skulle be att få nyckeln. Tack. Och så om jag kunde få ett samtal. Typ 40 77 29. Upplysningar så måste han ju betala. Ja, det är väl flera som är intresserade. Nej, nej, inte hem. Nej, meddela postrestant i Stockholm 1 när han kommer till Sverige. Ja, just det. Blanda inte ihop korten nu. Vadå menar du? Är du intresserad av henne? Du, jag är bara intresserad av henne i egenskap av Karlbergs fru. Se bara till att det blir resultat. Ja, ja. Redovisa inte våra liv för varann. Vi var på väg att skiljas. Vi hade ingenting mer ihop. Var jobbar han? På en kolonialvarufirma hos någon som heter Holst. Säljer viner och sånt till krogar. Han hade inte någon liten väninna som han kan ha försovit hos. Jag menar, ni ska ju ändå skiljas. Valentin. Ja. Då skulle hon vara nöjd med bra lite. Ja, men var glad du att han är försvunnen. Det är han som har hand om checkkontot. Nej då. Valentins dotter, Ragna. Utfärdade för bara en månad sedan. Skulle han resa någonstans? Jag vet inte. Kan jag behålla det här? Mm. Vad kan man neka en polis? Någonting om en spelklubb? Nej. Var han hemma om nätterna? Hur ska jag kunna veta det? Ja, ni är gifta. Vi har skilda sovrum. Privat. Och vem är du då? Du är varnad.
Vem är han? Vet jag. Du spelar dubbelspel. Du har fått vårt bud. Vi vill ha pappren nu. Innan Williams kommer. Varför hotar du mig? Du är inte Carl Berg. Nej, jag är polis. Stanna! Här har vi honom. Stanislav Vilatski, född 46, kom hit 70. Åtal misshandel, väpnat rån 79. Men varför trodde han att jag var Karlberg? Och vems ärenden är det han går egentligen? Vi har fått vårt bud via pappren. Var det så han sa? Ja. Om den ena är William, så är med då den andra. Han sa något om ett dubbelspel. Jag har fått tag i firman där Karlberg jobbar. Den heter Medelhavsdelikatesser och ligger på Östermalm. Jag åker dit och kollar. Ja, gör det. Ja, jag är ledsen, Simon, men du får ta passet utanför Deskklubb. Jättekul! Ja, men Pelle avlöser det. Men som hade tänkt att jag åtminstone ska få en kväll hemma. Simon. Tjena, Roland. Har du ingen hålla i handen? Du, du borde träna lite då också så att du kan klara dig själv. Du måste väl förstå att jag är orolig? Allting kommer att ordna sig, Stella. Ja, men vad vill han idag? Vad håller du på med? Allting ska bli som förr. Vi har ju haft det bra ihop, har vi inte det? Vi ska resa igen. Det är väl inget kriminellt? Varför hotar han dig? Nu är det jag som ställer villkoren. Jag måste gå nu, men jag hör av mig. Du ska inte vara orolig. Det kommer att ordna sig. Har du sett mitt pass? Ska det vara här? Nej, jag vet inte. Djuren? Jag kanske har det i bilen. Du får skicka det om du hittar det. Jag måste gå nu. Jag hör av mig. Du får inte åka ifrån mig. Jag tänker inte alls åka ifrån dig. Jag tänker inte åka någonstans utan dig. Vi kommer att få det bra igen. Allting ska ordna sig. Vad du gör, kontakta inte polisen. Ni har en anställd som heter Valentin Karlberg. Vet ni var han finns? Snälla herr Bengtsson, om jag det visste. Han har varit borta från firman i över en vecka nu, utan att anmäla sin frånvaro. Hur är hans ekonomi? Ja, eftersom han säljer dåligt så blir den dålig. Spelar han? Hur menar ni? Ja, Solvalla, poker, spelklubbar. Mina anställdas privatliv lägger jag mig inte i. Har ni hört talas om Desert Club? Desert Club. Illegal förstås. De växer ju upp som svampar nu för tiden. Och man kan inte sälja till dem för de köper billigare svart. När slutar du? Ja, står till midnatt. Pelle kommer.
Titta hem till mig på en öl sen när du är klar. Nej, tack du, inte ikväll. Lilljäntan har vattkoppor och Nadja behöver lite hjälp. Ja, ja. Vi säger så. Hej så länge. Roland, det är Stella. Va? Du måste komma. Vad säger? Det är en död man i min säng. Hela lägenheten är upp och nervänd. Du måste komma. Ja, nej men du. Du måste komma. Snälla du, lugna ner dig nu. Undrar vad de är ute efter. De har porttelefon. Antagligen så har de någon sorts kodsystem vid ingången till lägenheten. Vad jag noterade var att det var så få som gick ut. Ändå var jag där till 6 på morgonen. Och ingen av er såg Karlberg? Nej, jag har inte sett honom. Å andra sidan, jag har bara sett passet. Du då? Nej, jag är säker. Det var ingen som liknade honom. Vi får fortsätta bevakningen. Vem tar första passet? Ja, jag kan gärna ta första passet. Jag har andra planer för dig. Men först ska vi ta din rapport om Valentin Karlberg. Bra jobb. Mycket bra jobb. Valentin Karlberg, född 15 augusti 1932. Fadern kamrer, dog 68. Modern på ålderdomshem i Göteborg. Studenter 51. Konststuderande dotter i Köpenhamn. Bra. Mycket bra. Vad har vi för glädje att veta när han är född, om vi inte vet om han är död? Vi förnyste alla ända. Var gick han? Var han gömt sig någonstans? Var och varför? Utomlands. Men passet har ju vi. Ståplats, Nybroviken. Ja, då skulle inte den där gringon som försökte döda Roland tagit fel och trott att han var Karlberg. Nu får vi... Så jag är Sune, du fortsätter med Holst, Kenneth med Karlberg. Simon och Pelle, ni tar en natt till utanför klubben. Och Roland, vad är Roland?
Han ska göra ett besök på spelklubben. Sesam, öppna dig. Det är dags att komma nu. Fan, du missar ju hela genomgången. Någon har vänt upp och ner på Stella Karlbergs lägenhet. Ja, som fan. Ja. När då? Hon ringde mig i morse, hon hade svetskan. Jag kommer därifrån nu. När upptäckte hon det? När hon kom hem. Vad var ni i natt? Vad hon var, det vet väl för fan inte jag. Det får du fråga henne. Ja. Vem kan han vara ute efter? Honom? Eller henne? Ja, det gäller väl snarare vad de är ute efter. Beklagar. Ni förroar er på annat håll. Åh, fan. Kände inte igen dig. Vilket modelejon. Han har kastat ut mig. Nej då.
Hur dags kom du hem? När hittar du henne? Jag var hemma strax efter ett. Jag hittade henne eller fem över ungefär. Vi fick telefon 01.14. Och hur tror du att hon tog sig in i lägenheten? Ja, om det nu var hon. Vad menar du? Ja, det kanske redan var någon här. Förstår du, som stod och passade på henne när hon ringde på och drog in henne. Och hur hade denna någon kommit in i lägenheten? Ja, denna någon använde förmodligen en fickkniv eller ett plastkort, vet jag. Forslund, kom hit ett tag. Du borde ha polislås. Det är väl min privatsak. Jaha, då är det kanske också din privatsak vad Stella Karlberg ville dig för någonting mitt i natten. Placerad från dörren cirka 20 centimeter i passet. Blir ju tänkt att ringa efter rättsläkaren. Ska jag ringa eller? Nej, vi ordnar det själva. Ja, okej. Okay. Kan jag hjälpa dig med någonting? Inte för att jag vill vara frän, men det var ingenting här att göra. Jag måste be dig lämna lägenheten. Jag bor ju här. Ja, det var en konstig anmärkning från en sån erfaren polis. Det här är en mordplats för närvarande. Ingen bostad. Sova en stund till, men för fan, du väcker ju hela huset. Hur mår du? Genomruttet. Jag sa till om kaffe och lite att äta. Du hörde det där att jag blev utslängd från spelklubben. Vad fan säger du? Hur kan du veta? Det måste vara någon som läcker. Kom in till mig, sen. God morgon. God morgon. Varsågod. Tack. Nå, hur går det? Dåligt, jag har kört fast. Kört fast? Jag har talat med grannar till Karlberg. Men han umgås ju inte med någon. Ingen har sett någon. Ja, nu hade jag tänkt att ringa frun, men så... Ingen har sett något? Nej, ingenting. Vi hittar här handtaget till en dokumentportfölj hemma hos dig. Är det ditt? Nej, jag har ingen sån. Det är troligen hennes. Om det nu var hennes. Så undrar jag vad den portföljen innehöll som var så viktigt att det var värt ett mord. Du, är ni färdiga hemma hos mig? Kan jag gå dit och byta? Imorgon. I bästa fall. Men du kan sova hemma hos mig. Jag har med. Jag vill också med. Mamma, Johannes tar först. Men Alla barn tar tallrikar och sätter i diskbänken, ja? Vad
Ja. Men först var jag ju lite tänd på henne. Men sen tyckte jag mig synd om henne. Det är jag som är Ragnar Karlberg. Vad fan har ni gjort med min farsa? Är han också mördad? Farsan och morsan skildes när jag var liten. Hon blev på smällen med en annan snubbe. Och farsan fick vårdnaden av mig. Han gjorde så gott han kunde. Han läste sagor och så. Varför kom du hit? Jag är uppe ibland. För tecknarjobb och sånt. Brukar du träffa pappa då? Jag brukar bo hos honom. Annars umgås vi inte något vidare. Stella då? Vi träffades inte så ofta. Hon höll sig mest undan när jag var här. Ganska häftig brud, det lilla jag minns. Är du skild? Ja, hur så? Det ser ut som om du vore skild. Om han inte är i lägenheten, var är han då? Han ville vara ensam, gick han på krogen. Vilken krog? Hade han någon stamkrog? Kvarnen, tror jag. Ja, den där som ligger på söder in till en park. Den heter väl Kvarnen. 70-93-40. Se till Ruda att han har dykt upp nu. Och jag följer efter, slut kom. Se Karlberg, varför skaffar oss den äran? Herregud! Vad har ni gjort? Det är ni, va? Ni som har mördat henne.
Men snälla Karlberg, inte skulle vi vilja göra din fru något ont. Men hon kanske försökte jaga på dina jaktmarker. Jag har bestämt mig. Så bra. Jag gör inte affärer med mördare. Nej. Och vad ska vi då ta oss till, herr Karlberg? Så att inte en lilla hemlighet hamnar i orätta händer. Törs ni inte? Ni vet inte vad jag gömt om. Spelar det någon roll? Ingen annan som vet det heller. Mig skrämmer ni inte. Om jag vore som du skulle jag ta chefens bud. Och tacka för det. Jag går nu. Gör så fan eller? Upp på väg. Senast då? Jag vet inte exakt. Jag tror att det var vid 3-tiden. Jag skulle just gå. Och bilen, den är kvar utanför kvarnen? Ja, den är kvar. Tobbe tar skåpvagnen och ni tar benen. Ska inte du med? Nej, jag har annat att göra. Hittar du? Ja. Okej. Så har du sandtaget i höger. Okej. Jag har dragit igång storspaning på Rolle. Jag finns på sambandscentralen. Det gör du. Och det är då i besökshallen där är en student i Bråkull. Jag förtälla vad det finns idag. Ja, besökshallen sa han då, Fredrik. Inget nytt om Hassan? Nej, ingenting. 70 vänder sig till 700, speciellt bilarna på söder. Jag får frivarning från 9340 Hassel. Vi befarar brott. Klart. Slut. Thank you.
sandtag. Vilket sandtag? Komplettering till tidigare larm om Hassel. Enligt uppgift kan ha finnas på något sandtag. Sök vidare. Det här, kom. Vi har kollat Johanne Lund utan resultat. Slut, kom. De kan det. Du, de har hittat Roland. Kom! Skynda! Futti vänder sig till bilarna som är engagerade i sökandet efter Hassel. Hassel anträffade och förde sjukhus. Bilarna återgår till normal verksamhet. Klart slut från Futti. Precis så här var det. Var du inte rädd? Jo, jag var rädd. Ja, det var ju sista sekunden där. Men vem var det som ringde? Ja, vi tror att det var Karlberg. Han hittade honom? Nej, men Jonne. Polacken? Jag tar honom. Ja, visst tar du. Nej, Jonne säger inte ett knäpp. Men den verkliga frågan är ju vem de jobbar för egentligen. Jag vet vad du blir uppassad. Mm. Ja, jag tror att jag stannar här ett tag, du. Hur gick razzian? Fiasko. De blir ettor och spokar. Det är någon som läcker.
Senast. Får jag fråga rakt på sak? Blev man avskedad? Eller försvann han bara? Jag skulle nog vara tvingad att avskeda honom. Förr eller senare. Med hänsyn till hans dåliga försäljningsresultat. Men jag hade inte hjärta. Det är en snäll karl. Lite labil. Personliga problem antagligen. Sorgen efter hustrun måste ju ha varit en ohygglig upplevelse. Ni tror inte att... Det kan väl inte tänkas att han... skulle kunna vara så nere att han tar ett livet av sig. Jag vet inte, jag känner honom inte. Ja. Men säg bara till om det är någonting som vi kan hjälpa till med. Och jag vore väldigt tacksam om ni meddelade mig med detsamma om ni får ta på honom. Du. Kliv in. Nej, jag vågar inte, Pelle. Inte en gång till. Förra gången jag på åka dit. Du har mer på ditt samvete nu satt inne för, det vet du. Framförallt vet jag det. Passar inte kan du hoppa ur. Jag har en cig. Nå? Vad vill du? Säger det namnet Williams någonting? Spelare? Vi vet inte, men vi vill veta. Vad får jag? Min kärlek, Lincoln. Min respekt och kärlek, räcker inte det? Tante behöver en ny vinterkappa, va? Bryggan, ska du inte fixa den någon gång? Vi tar det på nästa fackmöte, va? Grönt ljus med Linkan i alla fall. Man ska inte göra affärer med brottslingar. Kan inte återinföra dödsstraffet också? En brottsling är en brottsling. Och en reaktionär är en reaktionär. Redan frisk? Ja, visst du. Plikten kallar här. Men jag har fått tid för återbesök. Så bra då. Satans klåpare. Fattar du? Fattar du att vi har hela snutarmén på oss? Sveriges alla snutjävlar. Men vem fan kunde tro att... Vem fan kunde tro chefen är rasande? Du skulle skjutas. Du får en chans till, annars... Ja. Nej, det finns inte tillägga. Vi har satt in ett nytt lås till dig. Själv kommer vi aldrig för att göra det.
Vilatski är fortfarande på fri fot. Han älskar dig inte precis, ska du veta. Hej då. Okej, tack så bra. Ses imorgon. Grisar. Men nu lever du i alla fall. Vad mysigt du har det. Vad vill du? Vad fan vad du låter hjärtlig. Ta ett brusebad. Brusebad? Mm. Farsans jävla dusch fungerar inte. Stila bara en droppe i minuten. Det är okej, va? Badrummet är där. En snabbis bara. Hur mår du egentligen? Jo, det är okej. Har du hört något ifrån din pappa? Nej. Jag började jävligt orolig. Jag borde inte leka med de stora pojkarna. Det klarar han inte av. Vad är det han håller på med? Jag tror att han köpslår. Om vad och med vem, det vet vi inte. Ja, då var det väl inget mer då. Hej. Hej. Tja, tja. Tja. Hej. Rudas rum. Välkommen tillbaka! Ja, det var som fan. Ja, jag är mycket rörd. Och nu då, ska jag hålla tal? Ja. Skål! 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 Ursäkta, vi stör här, det är från Sveriges Radio. Vi ligger ute i direktsamling här. Jag ska bara fråga, hur upplevde du det att begravas i sand? Ja, det var grusligt faktiskt. Det var en upphetsande upplevelse. Ja, det kan man säga. Ja, ja. Livet passerade, livet passerade revy kan man säga. Ja, från sandlådan till graven. Alla spelar på det sättet, men det finns vissa som känner på det. Då satsar de ordentligt på den hästen. Nej, någon där uppe måste gilla mig. Snarare här nere. Jag tror att det var Karlberg som ringde. Ja, jag hörde det.
Är det något nytt? Nej, men vi ska tala med dottern. Ja, ja men det behövs inte. Hon kom hem till mig. Va? Hon kom hem till mig för att duscha. Nej! Hon kom hem för det var fel på hennes egen dusch. Jag vet inte, släpp! Jag har ingen aning! Så jävla dum som du så får man skylla sig själv. Eller? Du har inte en chans. Inte en chans. Inget pass. Och efterlyst. Jag orkar inte. Jag är inte så förtjust i gravöl. Var från polisen? Hej. Nej, jag tänkte att jag skulle fråga hur du mådde. Det är otack det. Okej. Okay. Stig in. Oh, häng av dig. Sätt dig. Ja.
Jag skulle vilja åka hem. Till Köpenhamn alltså. Men inte så länge farsan är försvunnen. Nej. Ingenting nytt. Nej, inte du heller. Varför gömmer han sig för? Varför kommer han inte hit? Kanske rädd. För mig? Men han vet ju inte att det är du som bor här. Vill du ha te? Ja. Farsan är en tönt. Jag tycker om honom i alla fall. Eller kanske just därför. Du ser trött ut. Mm. Sviterna av sandgropen. Nej då, det... Det var en hård dag idag. Nej, så jag tänkte bara att jag skulle borde titta upp och se hur du... Hörde jag mådde? Ja. Du ljuger, Roland Hassel. Men du får gärna stanna om du vill. Ja, jag vill gärna att du stannar. Vill du ha te? Sa. Den där Williams, han kommer imorgon, sa han. Idag alltså. Jag fick inte tag i dig igår. Var bor han? I London. Ja, vad här? Ja, på Plaza, det här, vad heter det, Sergels Plaza. Mm. Ja, det var inte säkert, sa han. Vad mer? Ja, han snackade med bruden, jag träffade på opera. Ja, ja, ja. Det är bra. Vi ses. Du, vänta. Hur blir det med... Säg åt tanten att hon kan se ut en ny vinterkappa. Jag ska äsa på det här. Men var har du varit, pappa? Varför gömmer du dig? Håll inte på med någonting som du inte klarar av. Carlberg!
Men han trasslar till det för sig. Williams har varit åtalad för valutabrott och skattefiffel men friad. Ostraffad, men engelska polisen längtar efter att få honom fälld. Äger 7 spelklubbar i London. Har en privatarmé av gorillor som gör de skitiga jobben. Allt enligt Interpol. Du, jag har snackat med Ragnar Karlberg. Hon har träffat sin farsa nu. Var är han nu? Jag vet inte var han är, men han är ute och letar efter Williams i alla fall. Han är här. Va? Williams? Han kommer idag, om han inte redan är här. Jävlar! Vad är det med dig? Karlberg berättar för Ragnar att han hade bevis på att klubben inte hade redovisat sina inkomster och de bevisen hade han gömt hemma i sin dusch. Det var därför duschen inte fungerar. Karlberg hade alltså att välja mellan att sälja de här bevisen till Williams eller att ta betalt av de andra för att hålla käften om det. Ja. Men fattar han inte det? I och med mordet på Stella så har han bestämt sig för att sälja till Williams. Och i och med det så har han undertecknat sin egen jävla dödsdom. Var bor han någonstans? Vilket hotell? Var bor Williams? Sergel Plaza. Det är inte långt att gå. Nej, det tar 5 minuter. Man kan gå dit. Jag söker en Mr. Williams. Han kom från London idag. Ett ögonblick. Hur var namnet? Williams. Karlberg. Mr. Karlberg. Mr. Williams and Mr. Karlberg is here to see you. Thank you. Han kommer hit. Mr. Williams, han fick klart för sig att han skulle komma ner här. Ja, han skulle komma hit. Ja, det dröjde så länge så jag vet inte om... Jag trodde det var något missförstånd. Mm. Nej, han skulle komma. Ja. I think this is Mr. Karlberg here to see me. Thank you.
Uttar Ragnare. Förvånansvärt bra faktiskt. Men hon är ju chockad naturligtvis. Hon åker tillbaka till Köpenhamn ikväll. Du, vem var bilen registrerad på? Den anmäldes stulen. Av Karlbergs gamla arbetsgivare. Konsul Holst? Ja. Ja, det var som fan. Ska vi gå? Nej, jag är inte klar med den här rapporten än. Jag sitter inte hela natten. Ja, hej då. God natt. God natt. Roland. Och var ändå för ung för dig. Mm. Den har inte varit tjuvkopplad, det är ju helt klart. Ja, då så. Tillslaget sker från tre håll. Från huvudingången. Genom tamburdörren och gallergrinden. Från taket på bakgården. Genom fönstren. Och genom de här två rummen. Från bakgården. Bilderna på William. Som har de olika grupperna. Patrull 1 kallas Q1 Heger och Gustafsson. Lite av förspaning. Q2 Hassel och Bengtsson sköter inbrytningen. Och här hade vi tänkt oss använda oss av Annika Wallberg som lockbete. Den som inte faller för det lockbete. Misslyckas vi får vi ta till Hagalundsnyckeln. Q3 Palm Hallin. Ni får uppdraget att gripa Williams. Q4 Pettersson och Holmberg tar hand om övrig personal. Q5, Björkegren och Holmström sköter beslaget. Och ni ser till att ni har den utrustning som krävs för det. Q6 och 7 vidreder och ser till att utgångar och bakvägar bevakas. Några frågor? Det blir en ny razzia, jag vet tagen. Men jag vill ha mer betalt. Ditt jävla svin. Du hatar honom. För att jag hatar tanken på att du skulle kunna vara likadan själv. Amatörpsykologin. Samtliga enheter klara. Då sätter vi igång. Tack.
chansen. Upp från bordet. Konsulthonst. I'm a British subject and I shall be complaining to the British embassy. Erik Gustav Wallén dränkt. Stella Karlberg mördad. Och Valentin Karlberg överkörd. Det borde väl räcka till åtal. Och så Bilatski på köpet. Ja, och sen har vi Holst bil nere vid T-banan. Låst. Ingen åverkan på låset. Och så nycklarna i Tobbes ficka. Det är ju ett solklart fall. Vad det gäller mordet på Karlberg. När han kommer ut väntar säkert uppgörelsen med Williams, som säkert går fri. Vad tänker du göra med Hegel? Jag misstänkte honom först. När jag hittar den här. Den ramlar ur hans kläder i omklädningsrummet. Och det räckte? Ja. Ja, du trodde på honom. Han hade alla förutsättningar att bli en bra polis. Inte alla. Kan jag köra dig hem? Nej, jag går. Tack för ett bra jobb. Ja, det var så lite så.